Hej och hjärtligt välkomna till Skissernas museum. Jag heter Karin och den här filmen är en del i vårt visningskoncept Konstberättelser, där vi tittar på konsten i våra samlingar med olika glasögon på oss, ur olika perspektiv, från olika vinklar för att lyfta fram olika berättelser. Och det jag vill visa er idag, det är en konstnär som heter Marta Pan och hennes skulptur, flytande skulptur nummer 2 från 1966. Och Marta Pan föds i Budapest i Ungern men flyttar 1947 till Frankrike, till Paris, för att göra karriär på den modernistiska konstscenen. Och vid den här tiden så har det också kommit fram ett nytt material efter kriget, nämligen plast. Och Marta Pan är oerhört tidig med att undersöka plastens konstnärliga potential. Om ni tittar på flytande skulptur nummer 2 här, så kanske ni tror att det är gips, för väldigt många av våra skulpturer inne i salarna, eller skisser till skulpturer inne i salarna, är just i gips. Men det här är cellplast som man egentligen använder för att isolera väggar. Men Marta Pan ville prova det här i sitt konstnärskap, och den färdiga skulpturen gjuter hon sen i blank polyester. Men hon insåg då att plasten är superbra om man vill göra just skulpturer som flyter på vattnet. Flytande skulpturer. Om vi tittar på formen så kan vi se nästan att det liknar en blommas knopp lite grann. Och det finns också jättefina foton på Marta Pan när det här verket ställdes ut för första gången i en temporär utställning eller installation i en damm i Lausanne i Schweiz. Så finns det superfina bilder på henne där hon sitter mitt i den här skulpturen och åker i den nästan som en båt. Det är ju väldigt lekfullt. Och kanske kan man kalla det här för en lekskulptur. Det är också bara en del av skulpturen vi visar här. Det finns 5 till små delar som vi har i våra magasin, så man kan sätta ihop den här och ta isär som ett pussel. Och just 60- och 70-talets konstnärer har ju ofta en väldigt lekfull ingång till konsten, så det här är ett bra exempel på det. Vad händer då när en skulptur flyter på vattnet? Dels så påverkas ju den av vinden som rör den fram och tillbaka beroende på hur det blåser. Och också vattnets reflektionerna av skulpturen i vattnet påverkar ju också intrycket av skulpturen och blir som en förlängning av skulpturen, kan man säga. Och dessutom kan ju vi människor också påverka skulpturen, putta på den eller som Marta Pan då sätta oss i den och åka båt som hon gjorde. Det här är skala 1-5, den här skulpturen, så den är ju egentligen mycket större i det färdiga utförandet. Vi har också 2 andra verk av Marta Pan i salen här, och det är dels mobil skulptur i jämnvikt från 1965, och här arbetar hon ju också mycket med hur former relaterar till varandra. Det är ganska nördigt på ett sätt. Väldigt typisk modernismen. Harmoni, symmetri, balans, former, hur de relaterar till varandra är viktiga för henne i konstnärskapet. Och vi har också den här reliefen, den här långsmala här uppe, som var en relief som gjordes till försvarsministeriet i Beirut och kom på plats 1967. Tyvärr förstördes den här reliefen i inbördeskriget i Libanon, så det enda som finns kvar av verket idag är skissen här på museet. Och Marta Pan samarbetade också ofta med den franska koreografen Maurice Béjart, och hon gjorde scenografi och kostym till hans balletter. Men
inte scenografi i traditionell mening utan snarare objekt som dansarna kunde förhålla sig till och röra sig mot, interagera med. Och så den här typen av samarbeten passade Marta Pan väldigt bra. Hon har också berättat att hon älskade såklart att stå i ateljén och skapa konst. Men steg 2 i den kreativa processen var ju att sätta ut skulpturen i naturen och se vad som händer. Eller låta då en dansare interagera med. Så där släpper hon kontrollen och ger över till någon annan. Så det finns alltid ett moment av slump eller en kreativitetens potential i hennes verk. Och Marta Pan får ju också resa en hel del i sitt yrke som konstnär. Bland annat till Japan där hon reser 1969 för första gången för att installera just en flytande skulptur. Och kanske finns det en likhet mellan hennes verk och den japanska trädgårdskonsten. Det är intresset för naturens påverkan och också den här långsamma förändringsprocessen. Hon blir i alla fall oerhört populär i Japan och idag finns det 25 verk av henne där. Marta Pans konst är ett bra exempel på att den konstnärliga processen inte är slut bara för att hennes verk lämnar ateljén. Nej, den är ständigt pågående, verken förändras, omskapar sig själv, interagerar med dansare eller konstpubliken. Och därför är Marta Pans flytande skulptur nummer 2 från 1966 ett jättebra exempel på konst i rörelse. Om du vill ha fler berättelser om konst, höra fler konstberättelser, följ vår YouTube-kanal och våra andra sociala medier.